Hej och välkommen till Arnstrands husbilsresor. Idag ska vi presentera en utav de bilarna som ni röstade fram i omröstning vi hade här för ett par veckor sedan. Man kunde rösta fram vilken typ av husbil eller vilken husbilsmärke ni vill att vi ska visa. Så vi har tagit fram en film på en bil som faktiskt kostar under miljonen som ny, och det är inte vanligt. Det får vi ändå vara tacksamma för att det fortfarande finns bilar som kostar under miljonen som nya. Så att ni som är intresserade av husbilar och vill titta på något som är billigare, så har vi en film för er just nu. Vi vill också presentera vår nya hemsida arnstrandshusbilsresor.se. Där lägger vi upp lite information, lite grann om olika destinationer. Just nu ligger destination Tyskland uppe. Vi kommer lägga ut så småningom lite mer destinationer. Lite grann om vad du ska tänka på när du blir sjuk, om du är ute på resa utomlands. Och vad var det mer? Jo, det är de här. Våra listor. Ni får inte glömma våra listor. Där kan du gå in och klicka vidare till shoppen där man köper de här listorna. Och det är alltså to-do-list, det är kom ihåg-list, det gäller både husbilar, husvagnar. Du kan också beställa kort på dina egna minnen. Det finns olika paket där du kan köpa ett antal eller kanske bara en. Så gå in och kika på en hemsida. Där klickar du dig vidare till Magnets for Memories. Följ dem också, eller oss, på Instagram, så blir vi glada. Det är helt hemmagjorda to-do-list som jag har skapat och designat själv. Och även de här Save the Date-korten. Allting har jag gjort själv. Så jag är så stolt över dem, för jag tycker de är väldigt fina. Och de är väldigt praktiska. Så klicka in där, kika runt lite på hemsidan och klicka vidare och köp lite magneter till en husbil. Ni måste komma ihåg att ni behöver en magnetark som ni klistrar fast på kylskåpet för att kunna fästa era magneter. För jag tror inte det finns några magnetfält eller magnetytor i husbilen för övrigt. Så det måste ni göra, kom ihåg det. Wow, nu kör vi. Varsågoda. Idag ska vi kika på 3 spännande bilar. Det är egentligen samma bil, men det är 3 varianter av den då. Och det är en McLewis MC4 875. Och de modellerna vi ska kika på idag, det är 2024 års modell. Och vi tänkte att vi ska börja med den som har långbäddar och toalett längst bak. Och då blir det lite lägre långbäddar. Det som är fint med denna modellen är att den går få för strax under 1 miljon. Så det är lite spännande att kika på vad får man för 1 miljon då. Så häng med runt här så börjar vi utvändigt. Grejen då när man har låga bäddar inuti så får man mindre space här bak då. Eftersom toaletten ligger längst bak så blir det mindre utrymme i garaget. Men däremot så har man gott om plats in under sängarna då. Och här har vi toalettkassetten då. Det här utrymmet under sängarna, det når man ju också inifrån. Du kan öppna upp sängarna och nå det. Vi ska kika på andra sidan också här. Om vi tittar på baksidan av denna bilen så ingår det cykelställ på detta exemplaret. Och här har vi en ruta då till toaletten. Och backkamera sitter uppe. Så kikar vi runt här. På andra sidan här då så har du tillgång till lastutrymme under den här sängen. Det är ett rätt så rejält lastutrymme här som även går att nå inifrån. Med lucka där. Går vi framåt så har vi
lucka för 2 gasolflaskor. Eluttag. Och här har vi vattenpåfyllning. Tanklucka. Förarplatsen. Då ska vi ta en titt inuti bilen. Så dörren. Får vi känna på den. Vi har en nypa så den fastnar där. Belysning ovanför dörren. Givetvis insektsnät. På detta exemplaret så ser ni att det finns ingen markis. Men det är ju tillbehör då som man kan komplettera med givetvis. Den här bilen som sagt går att få för strax under 1 979 000 kostar det exemplaret. Får man en Fiat chassi med manuell växellåda. Annars är det en ny fin Fiat. Jag har lastutrymme här med lite småfack runt om. Och en rejäl ruta ovanför. Du får in ljusinsläpp. Om vi går vidare bakåt till den här vardagsrumsdelen då. Så ovanför oss så har vi en taksäng, elektrisk sådan. Och när man fäller ner den så kommer den precis bakom förarstolarna här, så att man behöver inte fälla förarstolarna för att ta ner den då. När du står parkerad så har du förmodligen dörrarna, alla de här ändå vända runt, men det funkar så här också. Vi har luckor ovanför med lastutrymme på bägge sidor. Var är det just skåp? Okej. Kolla över luftspänn på sidan. Okej. Ovanför bordet här så har vi skåp med förvaring. Gott om sådant. Och det är ett handtag där man trycker ner lite ovanför så för att öppna det. Finns givetvis på bägge sidor här. Max 10 kilo kan du lägga i detta skåpet. Sittgruppen. En soffa här. En soffa där med bältade platser. Runt förardelen här så finns det en gardin som går i en skena runt här. Så den kan du dra för och skärma av för insyn. Och även för eventuellt drag från förardelen vintertid. Så det är en smidig grej att ha. Och den här taksängen som vi pratade om, den fäller man ner här. Med elektrisk. Och som ni ser då, så på denna sidan så går den inte ner, så du kan fortfarande gå ut här trots att den är nerfälld då. Vilket är väldigt smidigt. Om vi kikar här på ingången så har vi en spegel. Vi har ett handtag. Vi har knappar för belysning och vi har ett fack här som du kan sätta en tidning i eller lägga lite nycklar eller något. Ovanför här så har vi tv-fäste som också man kan fälla ut så här då. Titta, så kan vi göra med det. Sen har du manöverpanel här uppe med trumavärmen
och du kan, ja, det är olika funktioner för vatten och värme och kylskåp och sådana grejer. Nu ska vi ta en titt på köksmiljön. Om vi börjar på denna sidan där vi har kyl och frys, så har vi längst ner en kyl från Thetford. Svart. Rejält med plats i den, och ovanför den så har vi frysskåp. Gott om plats där med. Och ovanför detta sen då så har vi en rejäl garderob, ska jag inte säga att det är, men en rejält skåp med gott om förvaringsplats. Då ska vi ta en titt på köksmiljön i denna bilen. Om vi börjar på min högersida här så har vi längst ner kylskåp. Ett rejält kylskåp från Thetford. Gott om plats i det. Ovanför kylen så hittar vi frysskåp. Och ovanför detta ett skåp med rejält med förvaringsplats. Här kanske du kanske har mössor och grejer där, men du kan också ha matvaror upp till ägaren helt enkelt. Köket på andra sidan. Här hittar vi en trelågig spis. Och vi har diskhon bredvid, och vi har en del yta. Det är ett kompakt kök, men jag tycker ändå det finns yta faktiskt att jobba på här. Vi har rejäl splash. Det är inget som rinner mot soffan eller någonting, det gillar jag. Så det är bra. Ovanför spisen så har vi ett skåp med hylla i. Gott om plats för förvaring här. Fönster givetvis. Här har vi lite kryddhylla. Skyddat från spisen här också. Man kan hänga små saker här. På högersidan här så finns en liten sån här grej. Här kan du ha små flaskor. Och du kan även få lite extra förvaring här. Eller lite extra utrymme att jobba på. Arbetsutrymme. Arbetsyta ska jag säga. En liten smidig grej. Om vi tittar på lådorna under köket här, så denna har vi plats här nere, men du kan även dra ut denna och ha bestick i till exempel. Under den så finns ett skåp så här. Och vid sidan här så har vi ett större skåp. Här finns också en liten smidig grej här, man fäller undan. Så gör man. Så kan du dra ut denna för att komma åt lättare. Så. Vill du stänga till sovrumsdelen så har du en möjlighet att göra så här. Någonting sånt där. Så. Vi går vidare in här. Här har vi då de här långbäddarna som kommer lågt. Då samma höjd på golvet hela vägen. Vilket är smidigt och gott. Ovanför sängarna har vi luckor för förvaring. Och det finns 3 stycken sådana här på bägge sidor då. Så de är höga också, så det finns gott om plats för förvaring i dem. Framför sängen här så når du in till ett garderobsutrymme där du kan hänga kläder. Och ska visa en smidig grej här också, att man kan
Dels här under då, så kommer du åt det här stora lastutrymmet som vi kom åt utifrån också, som vi pratade om förut. Men med denna också så finns en smart funktion här att man kan dra ut denna och lägga den på den kanten där. Så, och lite till lätt så. Så lägger vi ner den. Och så kan man bädda för här. Så om du reser med ett litet barn till exempel så får du en plats till här. Och du kan ändå öppna dörren till toaletten. En liten finess. Och du kan också nå det här utrymmet från sidan här. På andra sidan så såg ni, vi nådde det här utrymmet utifrån. Men det är lite mindre då, lastutrymmet. Det är denna biten. Det här sitter trumavärmaren då. Under sängen. Detta lastutrymmet kan du nå här också, givetvis inifrån också. Man behöver inte bädda upp sängarna för att nå de där utrymmena. Då ska vi ta och kika vidare in på toaletten. Då ska vi prova att lägga oss. Jag är 1,94. Vi testar hur det går att få plats här då. Ja, jag kommer in där. Så jag tippar att vi har en 2 meter säng här. Ovanför mig här har vi en läslampa med touchfunktion så den tänder och släcker genom att ta på den så. Sen har vi USB-laddare också där. Ja. Kul grej. Givetvis har vi den lampan på den sidan också. Den vänstra sängen här är lite kortare då. Du ser att den är lite längre. Så att det blir att jag använder den sidan. Då ska vi gå in och kika på toalettutrymmet. Då börjar vi. Här har vi en duschkabin. Det finns dusch och det finns en hängare här för att kunna hänga in handdukar eller kläder. Och jag ska kika på hur denna ser ut också. Så funkar det. Då kikar vi utanför här och då har vi handfat med ett skåp under för förvaring. Här finns också toalettpappershållaren. Spegel. Och vi har ett skåp här ovanför. Här har vi också 220-uttag. Det kan vara smidigt. Sen har vi detta lilla gulliga fönstret här. Man kan kika ut bakåt. Toalettstol. Handdukshängare. Och sen kommer vi in till det här garderoben här med hängare. Så vi har även access in från den ena sängen. Och under den finns då lastutrymmet som vi nådde utifrån. Huvudhöjden, jag är 1,94. Ni ser, det är gott om höjd här. Likaså in i duschen. Så att inga problem där. I sovutrymmet har vi en taklucka. Kan givetvis dra för med nät eller mörkläggning på den. Kommer vi ut i köket har vi en 12 volts fläkt. Man kan köra in eller ut. Maxfan även kallat. Riktigt bra här för den kan du också dra ut os och sånt med från matlagningen. Okej. Ja, den här bilen väger alltså 3500 kilo så du får köra med vanligt B-kort. Du kan också välja att få bilen 3650 kilo. Och det som är skillnaden då är att du får mer lastvikt. Men då tappar du att du får köra med vanligt B-kort då.
Men det är alltså en bil som du får för under 1 miljon och du får också mycket tillbehör med i denna. Som på denna bilen, jag läser lite här, solcell, markis, truma, kombi, backkamera, elektrisk golvvärme. Så det ingick markis i det här priset också då, som står här. Fast de har inte monterat den. Cykelställ och tankarna också är isolerade. Både spillvatten och ja, det är spillvattentanken är uppvärmd och isolerad. Givetvis vattentanken också antar jag här då. Men du får mycket bil för pengarna helt enkelt. Och det fina med denna, nu ska vi ta en titt också på, för denna var ju långbäddar, låga långbäddar och toalett bak. Men det finns 2 varianter till då, den ena med Queens bed och den andra med höga långbäddar. Och skillnaden då är att du får ju lite större garage, men du får inte toalett där bak på det sättet. Ska vi ta och kika på dem också? Okej, nu är vi inne i den här samma typ av bil som vi tittade på innan, men här har vi Queens bed. Och även layouten inuti är lite annorlunda. Vi ser att vi har egentligen en slags face-to-face soffa här. Men annars är det sig likt. Vi har den här taksängen som går ner precis bakom framstolarna. Och du har möjlighet att gå ut när den är nedfälld också. Okej, bordet här, det kan man fälla ut så här. Och det kan skjutas så här. Även åt det hållet. Vill man åka med 4 personer så finns det bältade platser här och där. Men då får man bygga om sofforna lite grann då, så att du kan sitta i färdriktningen. Om vi tittar på köket i denna bilen blir lite annorlunda här, för att man behöver göra om layouten lite jämfört med den andra bilen. Eftersom dusch och så ska in här och inte längst bak. Men köket i övrigt, du har en 2-lågig spis i detta köket, så det är lite mindre här. Men du har ändå arbetsytan. Du har skåp ovanför med hylla i. Du har skåp under här. Men den här som vi såg i den andra bilen också. Du har en lucka här nere. Här har du 2 utrymmen också för förvaring. På andra sidan har vi här en mer långsmal kyl med frysfack. TVn kommer då ovanpå här. Även i denna har vi den här MaxFan-ventilationen här då. Du kan ta in eller ta ut luft. Då har vi kommit till duschutrymmet. Vi har den här hängan här också. Något lägre höjd i detta då. Så man får gå upp i den här duschkabinen. Ni ser, jag är 1,94, det är precis att jag kan stå i denna då. Så att något lägre än det var i den andra med dusch där bak. Här kan vi också stänga för. Om man vill ha lite privacy här bak. Nu ska vi ta och kika på toaletten här. Då har vi ovanför toaletten skåp. Vi har en taklucka, en liten mini krok för att hänga handduk. Lite förvaringsutrymme, utblås med värme. Förvaring, toalettpappershållare. Det är lite vinklat det här köket, eller toaletten. Handfatet menar jag. Belysning, spegel, handdukshängare. Sovutrymmet här, det är en Queens bed, så det är en stor härlig säng. Man kan dra för med ett draperi här så du kan stänga för dig. Du har fönster på båda sidor. Ett stora fönster
taklucka har vi här med. Och i de här med Queensbed så har man garderober här, små garderober på varje sida av sängen. Då har det förvaringsyta och då har det ett skåp. Just det. Kan du klippa lite här? Du har en förvaringsyta här. Under till är det inget skåp utan det är en yta du når utifrån. Även på den sidan då, garderoben. Bak här har du 2 stycken luckor med förvaring. Läslampor med USB. Tända, släcka. Här är inte den här touchen som var innan. Du har en LED-linje här också. Tjusigt. Under sängen här, om vi lyfter upp madrassen lite, så har vi förvaringsutrymme. Ett rejält förvaringsutrymme här. Faktiskt som man når lätt från fotänden på sängen då. Ska vi göra ett test bara hur lång den här sängen var också. 1,94 var det var jag var. Då lägger jag mig mot här uppe. Och ni ser mina fötter där. Så den är väl i princip 2 meter också. Tjusigt. Gå ut och kika där då. Detta är alltså en McLouis MC4 381 med Queensbed och automat. Den här bilen är från 2024. Totalvikten är 3650 kilo. Längden är 745 cm. Bredden är 235 cm. Höjden är 290 cm. En automat och motorn har 140 hästar. Det är en hel del tillbehör till utrustning som ingår i detta priset som är alltså 988 000. På denna med Queensbed så har vi ett större garage. Jag kommer inte in här just nu för det är låst där. Här har vi utvändigt gasoluttag. Och vi har ett 230-uttag. Kyl- och fryslucka har vi här. Papperskorg i dörren. Så får vi kolla på andra sidan. Här har vi då toalettluckan för kassetten. Vi har gasol för 2 gasoltuber. Vi har vattenpåfyllning. Då så ska vi in och kika på en McLouis MC4 873. Denna har höga långbäddar och alltså ett större garage. Även denna har automat och det är Fias chassi, så den är egentligen samma bil fast den är byggd inuti på ett annat sätt. Vi börjar med att kika på garaget. Ja, som ni ser på denna med höga långbäddar, du får ett enormt garage. Det är ju fördelen med höga långbäddar då. Fördelen med toa bak är att du får ett fantastiskt badrum som du inte kan få annars. Men här ser ni, duktigt med plats. Trumavärme kommer ut här bak så det blir uppvärmt. Det finns 230-uttag här. Belysning. Och här har vi en spännande grej då.
har du en skiva som du förmodligen har när du bäddar ner inne i bilen. Den har du med dig här. På golvet i denna så har du rejäla lastöglor utplacerade. Du kan spänna fast om du har cyklar eller annat med det här bak. Då tar vi och går in och kikar på denna med långbäddar. Okej. I denna bilen så är det väldigt likt den här första vi kikade på med toalett där bak. Alltså miljön här fram är väldigt lik. Vi har framstolarna, vi har en liten soffa här på sidan. Vi har den här lilla vinklade L-gruppen här då. Bordet kan man givetvis flytta ut här om man vill. Även på den här gardinen som du kan dra runt om du vill ha insynsskydd eller lite skydd från drag och så. På denna faktiskt då Fiat-bil med automatlåda. Luckor ovanför här och även här en liten. På denna också en extra säng här uppe som man fäller ner elektriskt. Men här på denna så tar den, kommer ni se här att den tar plats över dörren så du får krypa ut om du ska. Det går att komma ut men du får verkligen böja dig. Men en elektrisk och fin extra säng där. Köket på denna bilen det är precis likadant som på den första bilen vi var inne i. Kyl, frys och rejäl lucka ovanför. Det är precis som vi känner igen från den första bilen. Går vi bakåt här så har vi den här badrumsdelen. Då kan man stänga av här med dörren som är till toaletten. Funkar så. Då kikar vi på en rejäl duschkabin. Med hängare. Där uppe en LED-belysning. Vi testar höjden. Lite tajt om du är 1,94. Då får du böja dig lite. 1,95 skulle jag säga att ungefär höjd där. I denna är det såna här vikbara duschväggar som du sätter för så. Då ska vi kika på toaletten. Okej. Vi gör så här tror jag. Jag sätter mig här. Vi har spegel. Vi har förvaringsskåp. Vi har ett litet fönster här. Handfat. Under handfatet. Toapappershållare. Förvaring. Framför mina ben här så har vi en hängare för handdukar. Bakom mig här har vi lite förvaringsfack också. Trumavärmen kommer med den goda värmen ut här. Okej, vi går över till sovrummet med de höga sängarna. Då får vi den här garderoben under sängen här. Gott om plats alltså. Och det har vi på båda sidor, men på den här sidan så har vi värmaren längst ner. Där sitter trumavärmaren, men ovanför har vi ett rejält fack. Trappa upp. Du kan bädda här i mitten och du kan förmodligen även bygga för här va? Ja, du kan dra ut så du kan bädda hela om du skulle vilja. Till badrumsdelen så kan vi dra för dörrar här också. Det är en dörr från varje håll. Bakom sängarna rejäla fack i de här skåpen. Mycket förvaring där.
vid sidan av skåpen. Lite smidigt fack att lägga till exempel mobiler. Taklucka. Lampa. Tänd. Släck. Nej, tvärtom. Tänt är det nu. Släckt. Tänd. Här bak har vi också läslampor med USB. En på varje sida. Och under mig här så har vi förvaringsfack. Lämpligt att ha till exempel tvätt eller skor i. Okej, nu har vi kikat på de här 3 varianterna av McLewis MC4. Den med långbäddar och toa bak, alltså låga långbäddar. Den med Queens bed och stort garage. Och den nu sist här då med höga långbäddar och stort garage. Faktum är att det finns en variant till. Och den är med Ford-chassi och den kallas Slim. Varför gör den det då? Jo, för att den är lite smalare. Så att om du till exempel är van vid en plåtis och vill gå upp till en vanlig husbil så är det en variant som ger dig en väldigt smidig känsla. Vi har faktiskt den bilen här också så vi ska ta en kik på den MC4 Slim också. Okej. Då välkomna att kika på den här MC4 Slim då. Den heter faktiskt MC4 339 Slim. Den är 3500 kilo, 6,69 meter lång. Det som är fint med denna bilen, det är ju bredden då som är 2,15 meter. Längden är 6,69 och höjden är 2,85. Men bredden där, den är lite smalare. 3500 kilo sa vi och priset 1 10 000. Vi kikar på garaget i början med. Kan du gå runt här. Nu är detta en slim bil, men titta här på garaget. Det här kan man inte kalla slim, det är ett rejält stort garage. Gott om lastutrymme, högt är det också. Fästöglar, belysning, 230-uttag. Toppen. Backkamera. LED-belysning. Här har vi ett gasoluttag för 2 flaskor. Åtkom till garaget från denna sidan också. Kassetten finns på den sidan med. Då ska vi ta en titt inuti denna MC4 Slim. Ja, här är en skillnad mot de andra vi har kikat på här. Det är att detta är ett Ford-chassi. Här har vi en Ford. Vi har automatlåda på denna. Ganska speciell. Alltså du vrider en grej här. Så det är lite annorlunda. Men även på denna har du den här gardinen du kan dra runt här. För att skydda mot insyn och mot drag. Du kan vända stolarna och då har du en soffa mot dig. En liten L-soffa, men en väldigt liten. Den inre delen här är jätteliten på den. Men något barn kan sitta där. När du sitter här i de här så har du tvn på väggen där. Och ovanför köksbordet här så har vi lucka. Nu ska vi se hur man så gör man då. Här har vi också förvaring. Vi har givetvis de här näten och det är för dörren. Här har vi manöverpanelen. Och ovanför här har vi en taksäng faktiskt i denna. Så här är ju plats för en person skulle jag säga i den taksängen. Köket. Bilen är slim. Köket blir slim också men
2 lågor, diskho. Funkar. Och du kan lägga på det här locket så kan du ha det som arbetsyta här också. Ovanför har vi det här locket och man öppnar genom att trycka bakom här. På sidan här har vi de här kryddhyllorna. Och så kikar vi vad vi har för förvaring här då. Jo, här kan vi dra ut den här, har vi den. Och sen har vi förvaring även där då. Och under till så tror jag också att vi har, här har vi lite elskåp faktiskt med säkringar. Enkel åtkomst. Och här var inte riktigt lätt med de här. Så, där har vi rejäl förvaring. Vi fortsätter med köket. Vi kommer till kylfrys här. Vi har en sån här smalt högt skåp. Kylskåp med frysfack längst upp. Förvaring ovanför. Öppen förvaring. Under till av utblås och värme. Taket har vi en maxfan. 12 volt. Ventilation in eller ut. Okej, här har vi då toaletten och handfatet. Hur gör vi då när vi ska duscha? Jo, då trycker vi på denna lilla magiska knappen och då får man loss handfatet och vrider över det. Hit och klick. Så har vi en dusch här. Smidigt va? Hur hög är denna då? Vi testar. 1,94 var jag. Och det är ungefär vad det är här. Men vi har en liten taklucka. Man får upp huvudet. Ja, man får böja sig lite tror jag. Då går vi bakåt mot sängarna. Här har vi höga långbäddar. Vi har skåp under till. Rejäla garderober skulle jag säga att det är. Finns på båda sidor. I taket har vi en taklucka. Bakom oss här. En jättelucka så du når alltihopa här. Och på sidorna, på både höger och vänster sida, så har vi plats för till exempel mobiler, glasögon och annat man vill ta bort på natten där. Sen har vi här läslampor med USB-laddare och en LED-list här under också. Hur lång är den här bädden då? Ja, vi får testa helt enkelt. Vi gör det klassiska testet. 1,94 ja. Och ja, jag skulle säga att den är 1,95 sängen. Nu har jag skor på mig. Den kanske är 2 meter eller 1,97. Men man får plats. Längst in i hörnet så har vi då uttag för tvn. Och ett 230-uttag. Ja, men det var denna bilen tror jag faktiskt. Vi kan nämna också att köket har en sån här extra arbetsyta här på sidan. Ja, med denna bilen med alltså Ford-chassit och Slim-varianten. Den är lite mer kompakt bilen, men du får en annan smidighet att komma fram. Det är lite vilket val man gör helt enkelt. Ja, det var faktiskt våran presentation av de här 4 bilarna som vi körde igenom idag. Vad tycker ni själva om detta? Kan det vara någonting?